Beslik Chala, som gjorde sig ett namn när han fimpade både Pansar och Toro i Gladiatorerna här om året. Jag tror jag är en ganska stor fördel som brottare. Tränar på ganska hög nivå och jag tror att det har hjälpt mig ganska mycket. Min styrka under det här loppet tror jag är min smidighet, explosivitet. Jag hoppas att jag tar mig vidare. Jag kände som att jag fick en bra tid och jag klarade banan ganska bra, så jag hoppas att jag tar mig vidare. Brottarkompisar och familj från Falköping är på plats med tifo och hela paketet. Ja, lätt och fin här. 74 kilo matchvikt. Noll fett. Bara muskler på den här killen. Ja, han har ju en fantastisk fysik. Ja, det går snabbt där. Han har också fantastiska kalsonger. Hängnätet. Oj. Är han uppe? Inga problem med de nyporna. Nej, stark. Och nu ser jag, det står ju hot lips på shortsen. Eller kalsongerna om man ska vara petig. Hakar upp sig lite grann här. Vad tycker du jämfört med kvalet? Har han samma forcering? Ja, han känns stark. Men jag tror att han förstår att banan är längre. Så att han pejsas lite grann för att orka hela mäktiga kliv nu i spindelgången. Ja, verkligen. Hur långt som helst. Så väldigt cool när han går ner för att ställa sig till rätta. Låter kroppen återhämta sig lite innan det är dags att ge sig iväg uppåt. Åh, han är iskall. En otroligt fin fart där, lugn och metodisk. Fivävs ingenting. Och ändå så går det väldigt, väldigt snabbt där. Då är det laxtrappan för Beslik Chala. Ska han peta bort Linus från femteplatsen? Måste han upp nu? Okej. En. Två. Tre. Nu ska han byta till ringarna. Där gör han det. Och det är 2:01:11 och Linus är detroniserad med över 6 sekunders marginal. Men någonting säger mig att Beslik inte tänker trilla ner nu. Nej, jag tror han kommer försöka slå Soldat-Avis ledartid på 3:15. Och han har en minut på sig att straffa den tiden. Och det går undan det här. Sista biten kvar. Tänker han hoppa därifrån? Ja, han behöver lite till. Nej, han behöver ha lite till. Där kommer han klara. Ja, det var precis på håret det. Beslik Chala. Och nu är det nätet. Ja, han är så stark den här. Klättrar. Ja, han jagar här Beslik. Det är full satsning. Militär Davids 3:15 är inom räckhåll för brottaren från Falköping. Ja då, han är uppe. Och vi noterar Beslik Chala för dagens bästa tid. 3:02:05. Och Falköpingsklacken är lyrisk. Han är grym. Han är otrolig. Beslik Chala, ja vilken härlig idrottstyp. Kolla in hans fighting face här. Det ser ut som att han ska käka upp hela ninjabanan. Jag tror att han faktiskt gjorde det. Var det inte en liten rap som kom? Beslik, grattis. Ja, tackar. Äntligen det. Vilken fanklubb du har. Ja. Hela tjocka släkten är. Underbart. Ja, det var riktigt kul att få det här gjort och hoppas jag är klar för finalen. Du, jag kan tala om för dig att du har bästa tiden idag. Jag har det. Fan vad kul. Det måste ha med brallorna att göra och det innebär också att vi får se hot lips i final, eller hur? Ja, precis. Självklart.